I SHL Playbook så får du de vassaste tipsen och de hetaste analyserna för din egen playbook. Nyförstärkta Djurgården som i dagarna signat Retrack Shani tar emot Växjö som har äntligen börjat komma igång. Undrar om Rätt kan vara tändväskan Djurgården behöver. Och i soffan så får vi celebert besök i form av Per Arla Ahlbrandt. Välkommen! Och med ett SM-guld, en notering som SM-slutspelets totala poängkung och poängligavinnare 2014, Per Ahlbrandt, välkommen. Ja, inte fint. Nej, det var ju hugget som stöckigt. Det var SM-guldet som avgjorde. Nästan samma spelare, va? Eller hur? Du fick ju avsluta karriären i HV71 med att lyfta den där bucklan. Kan du inte berätta lite om? Det var ju nästan en saga. Ja, känns fortfarande lite surrealistiskt att det sista man gjorde var att få lyfta bucklan. Men klyschan sluta på topp finns väl av någon anledning. Du var en av de få som lyckades sluta på topp verkligen. Ja, det, så blev det. Den här gången hade det varit tyngre att torska i sadden. Då har man varit loser för evigt. Och ni har lirat mot varandra en del. Ja, det har gjort. Ganska mycket. Absolut. Och vi har gjort så här mot varandra i SHL-podden mycket också. Så det var ju ofta att fjärde kedjan skulle ta bort vår första kedja. Så ja. Varit mycket på isen. Men ni har ju alltid varit goda vänner, va? Eller? Jag tror vi har någonting som vi skulle vilja kolla på. Ja, det här känner vi igen, Arla. Oj! Det jävla filmning. Alltså. Vad händer där? Man glömmer bort hur korkad den här visningen är. För det står alltså... Där får vi en slå också. 3-0 i matchen till Luleå och det är hemmamatch, match 4. Vi leder 2-1, 2 minuter kvar. Ja. Så vi har chans att komma tillbaka i matchserien. Då väljer en yngre Fimpen Eklund att ta en ryggtackling på Ahlbrandt och ta en utvisning. Däremot så vände jag matchserien här. Ni vann inte slut. Ja, det var tack vare den tacklingen vet jag inte. Det är inte konstigt att man har ont i ryggen i alla fall nu när några år efter. Sorry. Det var så sjukt att den dök upp bara. Det var bara typ ett halvår sedan jag såg den. Då började vi gräva båda två. Ja, mest att det är korkat av mig att göra den. Ja, det var läget. Inte det bästa läget. Att det var Ahlbrandt var nog smart. För det fanns nog några order om det. Att du var rätt bra i det där slutspelet. Så att du skulle nog stoppas till varje pris. Är det här någonting som du har kommit ihåg liksom hela karriären? Nej, jag har faktiskt inte gjort det. Som sagt, när vi hittade klippet så började vi garva båda på mig. Annars kommer jag faktiskt inte ihåg det. Tyvärr, jag skulle vilja att jag hade någon hämnd att ta ut mig. Så gammal försvarare, Timma, vad säger du om den här tacklingen? Var den regelrätt och korrekt att ta i det läget? Jag är klockren. Nej, men det jag minns är ju din tid i Linköping när ni hade fruktansvärd lekstuga. Det kändes som varenda hemmamatch. Det var liksom... seger. Det var liksom bank. Saab Arena var jätteklätta på den tiden. För mig. Men det var ju riktigt fröjd i hockey ni spelade på den tiden. Var det kanske den roligaste hockeyn som du fick spela? Ja, men det är ju mina två bästa säsonger i karriären. Ja. De två sista i Linköping. Det är inget snack om saken. Så fick jag spela... Ja, men powerplay bara rullade på. Så man spelar utan att tänka, utan att grubbla, utan det bara det sitter självförtroendet där och 5 spelare på isen som har jäkligt kul. Så det är ju det är utan inte rekord tvekan. Också. Så har inte snackat med dem innan. Det hade typ nästan ett rekord, va? Powerplay. Ja, vi är väl med i toppligan där, tror jag i alla fall. Något år vi slutade på 26-27%, tror jag. En imponerande karriär är det, och en nästan lika imponerande karriär i Fimpen har vi ju också. Och i den här soffan så har han varit jäkligt bra med Timma, men nu senast så hade du ett visst Oskarshamn som skulle ta sig an Skellefteå ja, hemma. Det var lite oflyt den här gången, det kan nog Timman. Det var ursäkten jag satt och väntade på. Ja, jag har ju vunnit några sådana också, så ska jag veta. Så det är, de förlorade i sadden. Men vet du varför jag tog med Mala den här gången? Du har ju pratat om att jag är så himla defensiv och tänker inte offensiv. Så jag tänkte så här, vilken är den bästa offensiva spelaren jag har sett liksom i Linköping? Jag tänkte Arla, han ska med upp för att visa att jag har det lite offensiva i mig också. Ja, det är igen nu, det är 2 mot den här. Ja, nu jäklar, nu är min tröja powerplay. Okay. Ja, och vi har ju ett straff att utdela och veckans är ju The Mystery Box. Och du ser lite blek ut faktiskt. Ja, det är lite. Det har varit mycket, det vet ju inte tittarna om, men det har varit mycket lite hemligt och många som har viskat här. Så jag blev orolig. I början när jag kom hit brydde jag mig inte, men nu har jag viskat så mycket så nu har jag börjat bli lite orolig. Ja, och vi ska sätta igång då. Jag vill öppna med bara att säga att på riktigt, det är viktigt att du är lite försiktig för det är någonting levande i en av lådorna.
Är du beredd? Jag hörde att du ringde Kolmården och kollade om SL Playbook hade hört av sig i veckan. Så skulle du få den här ögonbinden, Fimpen. Fan. Det där säger du bara för att jag ska tro att det är levande. Jag kommer börja gå in den så här. Det är ju ert ansvar. Ja, gör gärna inte det. Okay. Ser det bra ut? Ja, men det där är gott. Ser du någonting? Jag ser svart. Det är bara svart. Ja, men det, då, ja. Vad är det jag ska göra i den här? Bara nerkänna. Och det du ska göra här nu är att du ska hitta en puck. Mm. Alltså i alla, eller finns det bara en puck? Det finns en puck. En puck att hitta. Och där skulle jag börja med också. Det. Nej, det är ingen puck i den lådan. Jag får leta här nu. Du måste ju, du kommer aldrig hitta pucken om du inte är lite mer offensiv. Nej. Ser ut att vara defensiv. Nej. Är det här? Hur känns det här, Fimpen? Berätta för oss. Fan, det är så jävla läskigt. Ja, det här är i alla fall ingen levande. Det här är bara gegg. Ja, skönt. Eller... Jag tror kanske att du ska leta där borta då. Komma till mig. Till någonting. Men, finns det någonting som du tycker är läskigare än det här, Fimpen? Nej, det här är nog det värsta jag kan tänka mig. Fan, vad äckligt! Det här är en pugg. Kan vara lite. Åh, hur går hjärtat? Åh, jävlar, den där. Åh, lugn nu då. Åh, fan, det är något äckligt. Jag kommer inte kunna... Nej, du, jag leder bort mot pucken. Rätt låda. Akta. Ja, där. Du, riktigt försiktigt. Vad är det du känner på? Jag vet inte. Ska vi avslöja? Nej, du behöver inte avslöja. Herregud, jag har jävla puls. Alltså, det... Har du en sån där pulslocka på dig? Bra. Om du skulle jämföra den här känslan med känslan av att veta att du har en riktigt stor back i ryggen när du är inne och nej, då tar jag hellre kära i ryggen. Alltså. Det här ligger alltså en puck här någonstans. Ja. Vi ger en lite assistans där. Nu bränns det nog, tror jag. Ja, det bränns där. Om du letar i det du håller på med där nu. Jaha, det ligger en sån puck. Nu ser jag. Kör ner handen där ordentligt. Där nere. Nästan. Du har pekfingret på hon. Va? Där. En hockeyspelspuck, eller? En paprika. Ja, bra. Jag tror du får ta upp ögonbinden och kolla vad det är och kolla på här. Jag tror att du har vunnit faktiskt. Jag specificerade inte vilken typ av puck det var. Jag satt och letade efter en puck och jag hittade ingen puck. Det var en sån här... Ta upp pucken och visa för tittarna. Oh, fan vad läskigt. Jag trodde det var någon levande som var... Fy helvete. Han har med lunchen klar också. Det var min keso. Ja, det var ingen levande. Jag gillar att han tog i keson och tyckte att det här är ju sylt. Ja, det var äckligt. Det känns själv. Hur kändes det? Oh, fy fan vad läskigt det var. Det här gick jag gegga på. Arbrandt, Arla, känn lite på pulsen där på honom. Ja, det är en indikation. Matchpuls. Är matchpuls? 18 gånger 10, 180. Ja. Med matchpuls så säger vi tack, bra jobbat. Så ser vi vad nästa vecka straffar. Ja. Ja, Djurgården har gått sisådär i år. Det är upp och det är ner. Det enda stora utropstecknet egentligen, kanske man kan säga, är William Eklund. Och, ja, nu ska de möta Växjö. Vad säger pappa Fimpen? Hur kommer det gå? Jag spelar rätt mycket själv i Djurgården, så att jag kommer aldrig någonsin tippa mot Djurgården. Oavsett odds. Även om de skulle möta Tampa Bay så skulle jag tippa Djurgården. Så att jag kommer tippa Djurgården. Jag har ju gjort mina år där och då... de har tagit hand om mig så bra, så att jag kommer alltid tippa på dem. Sen om det hjälper dem eller inte, det vet jag inte. Alla tittar ju uppenbarligen på det här programmet, eller av grabbarna? Ja. Ja, precis. Så nu vet ni, vinn, annars får jag göra det tråkigt. Och det är skönt extra stöd när man bara får 50 pers på läktaren och känner att man har Fimpen i sin ingång. Ja, jag kan tänka mig. Åtta bara. Åtta blir det nu. Ja. Men de, till och med noll, tror jag. De ska till och med ta bort det. Men de är, för att få lite statistik så är de ju väldigt starka. Jag tror på ett år nu har det varit corona
avslut på säsongen och det var ett sommar. Men på ett år tror jag att man torskar 3 hemmamatcher. Det är ändå bra. Från förra november. Ordinarie. Ordinarie, ordinarie, ja. Absolut. Men, och hur är det med hemmaborg när man inte har någon publik? Är det fortfarande den känslan? Ja, enligt statistiken så verkar det vara att hemmaborg... Det är alla lite stats. Ja, vinner ändå. Men jag tänker själv att jag skulle vara mycket, mycket sämre om inte hade publiken. Och Djurgården är ett sånt lag som behöver sin publik. Så att det är inte lika stor hemmafördel. Nej. Men hade vi satt hittills än så länge så hade det varit lite mer hemmafördel än... Ja, nu har vi kommit ganska få matcher in i säsongen. Men hittills så var det fler hemmasegrar än förra säsongen. Det är skumt. Ja. Det är för ett lag som du uppenbarligen har, är beroende av sitt stöd som du säger, att ändå prestera bättre än man någonsin gjort. Ja, nu har de vunnit. Jag tror man har torskat 2 hemma redan om man säger i år på 7 av 7. Men som sagt, det borde räcka. Det är klart spelbart. Om jag säger att de inte ska vinna, att de inte ska få torska. Det har vi lärt oss i det här programmet. Lyssna på mig så kommer det gå bra. Okay, du har ju två herrar här som jobbar med lite annat än magkänslan. Är det någon av er som vill ta er an det här? Ja, alltså jag har ju en helt annan take på det. Jag är ganska övertygad om att Växjö kommer vinna den här. Ja, okej. Okay. Och har vi någonting som vi vill säga emot Fimpens känsla på att Djurgården kommer ta det här? Ja, det är ju ett Växjö ett bättre lag. Ja. Ja, precis. Så svårt det är. Ja, men det enda egentligen som är jobbigt för borta lag kan jag känna, det är väl den där klockan som slår. Den är ju sjukt irriterande. Jaha, varje mål. Ja, den är psykande. Annars kan jag liksom inte få något annat. Nej, men jag tror det finns grejer som talar för er också. Djurgårdens powerplay har inte riktigt funkat och så vidare. Men som sagt, de är otroligt starka hemma. En sak måste vi ta innan vi går vidare. Rättrak Kärn, är han spelklar eller kommer han inte komma att spela? Jag tror inte han kommer att spela på lördag. Tyvärr. Han har fått väldigt mycket rubriker, Rättrak Kärn, men Växjö har faktiskt rört in Kaloff. Jag tycker inte är mycket. Jag tycker de är rätt likvärdiga. Bra säsong i grunden. Gjort 2 poäng på 2 matcher, så... Han har blivit väldigt bortglömd. Det kanske är lite Stockholmsfokus som vanligt på Djurgården. Ja. Men Kaloff är ju, tycker jag, lika bra som Rakhshani. Ja, dessutom i spel. Ja, och dessutom i spel. Ja. Det gör ju hela skillnaden, skulle man vilja påstå i alla fall. Vad har vi din take då, Fimpen? Eller Timman? Du sa det innan programmet. Ja, jag är väldigt förvirrad idag. Har du din take på det här? Nej, men som Ala säger, de är ett mycket bättre lag i grunden. Och sen när vi hade den här förra matchen med Växjö så har gått ungefär en månad. Och då hade de väldigt dålig statistik. De hade 9% i powerplay, 6% i skottprocent. Och sen dess har de gått som tåget och fått upp den här powerplay-procenten till 25%. Då. Jag tror de har haft 36 i den spelformen, vilket är sjukt bra. Ala sa jag precis innan att när de var som bäst i LHC hade de runt 28% där. Så då har 36% sista månaden i powerplay. Det visar ju verkligen att Gynge och kompen har kommit igång där. Rosén har sett riktigt bra ut. Och Melart. Melart, ja. Han var det var inte bara förra året. Nu har han 5 mål på 9 matcher. 5+0 av en back, det kan man ju inte annat än älska. Ja, du ser. Ja. Har ni en sån back i Djurgården? Ja, många. Högström 0+4. Han kommer nu. Smäller till. Han har 2 nu den här matchen. Ja, och så kommer de från en stark seger mot Luleå också, som är topptippade. Jag vet att alla vi här i soffan hade de som ser i seger innan säsongen. Även om de har gått lite hackigt så är det ändå ett styrkebesked och vinna en sån match här nu senast. Det här är bara grej i min vågskål. Hela statistik, du vet vad den här statistiken brukar ta dig? Ja, men du kan inte använda till 50%. Du sitter med din statistik, jag sitter med min känsla. Och just nu är det 50-50. 4-4 står det. Men det är en sak ni inte har räknat med, och det är ju Yber av AIK Sam Hallam. Alltså, han älskar ju att vinna mot Djurgården. Ja, ja, ja. Alltså, det är ju det han lever för. Konstigt om han älskar, för gör han aldrig det. Det är det vi kommer se nu, va? Eller? Ja, exakt. Och sen, de har tagit pengar 8 av 9 senaste matcherna också, Växjö. Det är också ett styrkebesked. Och sen har vi alltid Nugget, och det ska vi ha den här gången också. Emil Pettersson, som vi hade som målskytt för en månad sedan, ska vi ha som målskytt den här gången också. Man går 4,5 gånger pengarna på att ta en mål mot Djurgården. Det är bra, va? Ja, det är bra. Mm. Och vad kallar vi det i SHL Playbook? En hämtgurka. Ja, det är en riktig hämtgurka. Nej, men jag är också lite hämtgurka faktiskt. Det kommer vara fullsatt. Hovet. Det är säkert. Alltså, lagligt. Det är lapp på luckan. Lapp på luckan. Evenemangsteamet gjorde kanonjobb. Ala, vad säger du om... håller du med Timman, eller? Ja, vi har ju suttit i bilen upp här hela morgonen och diskuterat Växjös... hur bra de är och hur lätt de kommer vinna, så det är ingen snack om saken. Ja, de är verkligen en lagmaskin. Vi kommer inte fram till något scenario där de förlorar den här matchen. De är gamla Växjö igen. Pratade lite om podden också. Ja. Att ingen som pratar om dem, ingen som har några känslor om dem, men de vinner.
för några år nu har de ju gått rätt knackigt. Det har varit lite mer, det har varit kris i Växjö, men nu är det liksom som det brukar vara, en Rosén hemma och dominerar. Och, ja, det, man känner igen gamla Växjö tillbaka. De vinner en sån här match med 3-1 kanske. De börjar få ihop det. Ja. Ja, magkänslans Djurgården mot gamla Växjö. Exakt. Vi får se hur det går. Ja, Fimpens relativt enkla take mot Timmans lite mer komplicerade har lett oss till denna punkt. Det är dags att betta om det här då, helt enkelt. Och straffet till nästa vecka, det är ett litet kunskapstest. Oh. Med elektrisk distraktion. Oh, av en sadist. Tufft för dig. Men det kan så mycket och en lilla el. För mig gör det inte så mycket, så jag kommer inte svara något fel. Nej, du har aldrig fel i frågesport. Nej. Jag lyssnar... Har elcykel hemma. Och har elcykel hemma. jag lyssnade på SHL-podden på vägen upp här. Då hade ni ju frågesport där. Och det var ju, du klarade ju inte 10 poängarna, 8 poängarna. Nej, det var det tog ett tag innan det kom ett svar där. Nej, men det är väl inga hockeyfrågor här. Nej, varför skulle vi köra hockeyfrågor i det här programmet? I hockeyprogram, fullkomligt. Nej, men jag tror där tror jag att man kommer passa dig perfekt. Mm. Det blir roligare för tittarna också. Du har 5 fel och får 5 stötar. Fin fem fel. Jag har sparat lite av mina takes också, för jag skulle lura dig. Mantas, storform. Djurgården har vunnit, var det 4 snackade om? 4 senaste mot Växjö. Om jag sparar tillbaka något program här, så står det och sa att Växjö hade de 2 bästa målvakterna i serien också. Så att det är ju... Ja, men det var innan det här. Det var innan det här. 2 näst bästa. 2 näst bästa, ja. Nej, hade inte Djurgården kommit i spelen kanske? De började lite senare än de andra. Tog lite längre semester. Nej, men det ska räcka med att göra. Har du något förslag på något bra kunskap som vi ska utmana grabbarna i? Ja, efter 2-3 år i podden tillsammans, så är det hockeyfrågor, så står ju Timman i 1-0-5 och det skulle ändå vara spelare. Ja, det är för mig med Arla. Han är inte bra spelare på isen bara, utan han är en bra spelare på bettingen med. Ja, det är lite trist att de har snackat ihop sina. Ja. för en gångs skull så. Säger du det? Ja, men det här, jag känner mig så trygg. Det här känner mig så jävla trygg i. Hovet, hemma, det är Djurgården. Och så mot det andra laget, vilka det nu var. Så då är det klart att de kommer vinna. Ja, nej. Det ska bli en fröjd att se dig nästa vecka där. Nu kan inte håret resa sig på dig när du får kakan. Ja, det är håret med. Ja, vi vill tacka Per Abrant så jättemycket för att du ville vara här. Och vi hoppas att du skulle vilja komma tillbaka till. Ja, det var grymt kul. Sätta dit Fimpen igen. Ja. Precis, det är kul att Timman får ta med sina kompisar. Exakt. Nu ska vi vidare till Betsson-duellen. Det oväntade toppmötet mellan Örebro och Oskarshamn går av stapeln. Och de här två lagen befinner sig på olika delar av tekningsligan. Fimpen, vad betyder det egentligen? Tekningar överlag är otroligt viktigt. Det är pack possession direkt, så att det blir viktigare och viktigare. Lag tränar mycket mer på det. Så att, förlorar du mycket tekningar så kommer du vara tvungen att ta tillbaka pucken. Och här gör ju Oskarshamn uppenbarligen det. Och vem av de här två lagen kommer att teka bäst, tror du, i den här matchen? Tekningsstatistik ljuger sällan. Och dessutom hemmamatch för Örebro. Så att, ja, jag tror att Örebro vinner fler tekningar än Oskarshamn. Vad säger du om det? Och så är det här med statistik också. Det skiljer väldigt lite procentuellt där. Men det är inte alla i den här studien som har förstått på statistiken. Trots att vi har kört ett par program. Tekningsstatistik snackar om. Ja, han har ju vunnit tekningsligan, så man får väl ta lite råd därifrån. Men det skiljer så pass lite. Jag tycker att oddset är ganska bra på Oskarshamn. De behöver vinna det här ungefär 44% av gångerna för att det ska vara ett bra spel till oddset vi får nu. Så att jag kommer spela Oskarshamn här, även om Örebro är favoriter. Ja, spännande. Och vad är det som säger? Är det någonting som man övar på om det går knackigt? Liksom? Att okej, nu ska vi bli bättre på teckningar. Ja, det kan jag tänka mig, att de som är centrar i Oskarshamn där gnuggar lite extra, för de vill upp i personligen också. Inte bara för lagets skull, så vill man väl upp och ha en fin teknisk procent. Det är ju en stolthet som center kan jag tänka mig, och ja, ligga med där uppe. Man vill inte ligga under 45%. Och... Nej, det är typ en bra statistik man hade. Så man tog ju väl bara är det viktigare än poäng? Ja, för mig var det då. Men eftersom man inte gjorde så mycket poäng. Men sen är det så, jag brukar hänga med lagen också. Örebro i en formkurva uppåt, och Oskarshamn har varit lite dalande nu när vi spelar in det här. Så det brukar hänga med teckningarna. Mm. Superbra. Stort tack. Ja, i hockey gäller det att vara het, och hetast just nu är vår trea, Hörsli-effekten. 3 raka förluster och 9 matcher utan en 3-poängare. Så vann Mabbe till sist med 7-2 mot Brynäs, och nyförvärvet Patrik Hörsli gjorde 1 mål och 1 assist. Ja, här får man ju villigt erkänna att Fimpen var ju snabb på den här bollen. Vi pratade om vilka som skulle göra mest mål i powerplay mellan Malmö och Rögle. Den matchen uteblev, men han gick in här istället och
Issa vägen. Ja, ni ser det här. Vi får snackade... ta komplimangerna när ja, tack Timman. Vi snackade bara två om att han kommer lyfta hela Malmös powerplay och det har han verkligen gjort. Mm. I varje fall i den matchen som de visade här. Men jag tror att det kommer fortsatt bra för Malmö han där. Och vilken skillnad kommer han göra framöver? Nej, de har ju egentligen ingen powerplayback förutom honom. Det är ju Grans i så fall, men han är ju väldigt, väldigt ung. Och han ska kanske inte vara en första powerplayback. Nu får de in honom så får Lauritsen fokusera på 5-5 och boxplay istället. Och vår tvåa, det är ju Djurgården som slog till med en värvningsbomb. Klubben har gjort klart med amerikanen Rhett Rakhshani, dubbel svensk mästare. Amerikanen som har varit klubblös. Vad säger du om det? Ja, det är en grym värvning. Alla vet hur bra han är. Och för Djurgårdens del, där powerplay har hackat lite, så är det grymt. Helt perfekt värvning tycker jag. Kan du säga Rhett Rakhshani på östgötska? Nej. Wait, what's Charlie? Nej, men det, frågan är ju, han har ju en liten skadehistorik. Det är den man är lite orolig över. Han spelar väl så här 35-36 matcher per säsong ungefär när han har varit i SHL. Så det är väl den som har lite så här. Nu har han kanske inte fått världens bästa förberedelse inför det här. Man vet ju inte om han har tränat på det, klart. Han är professionell så han har ju gjort shit. Men det är ändå lite så här. Men han kommer ju höja Djurgården. Då kommer de förhoppningsvis kunna ha två fungerande powerplay. Ja, och vår ett är ju, i februari fick Örebros landslagsmeriterade back Christian Näkyvä diagnosen testikelcancer. Nu i tredje matchen sen comebacken kom första målet och inte ett öga var torrt. Vi på SHL Playbook lyfter på hatten, tar av oss rocken och ställer oss helt nakna här. Va? Vilken prestation. Ska vi ta oss nu? Ja, gör det direkt. Ja, nej, men det är jättekul att se. Vi har haft två sådana stora fall egentligen i svensk hockey. Vi pratade lite om det innan med Oscar som kom tillbaka och faktiskt gjorde matcher i Stanley Cup-slutspelet. Ja, det är också magiskt. Alltså. Ja. Man får det, man får lite tår i ögat när man ser att så här, först främst tyckte jag bara comebacken var liksom vinsten. Sen fick jag mål också, det blir extra plus. Men det är så jävla kul när sånt här händer. Hur svårt är det att komma tillbaka från en... Alltså, du har ju inte varit med om det här, men en lång skada. Liksom. Ja, men det är jobbigt. Jag har varit borta för axlar och knän. Och det är svin, brukar ta lång tid. Jag tänker en sån här grej som tar på kroppen mycket, mycket mer. Alltså det, frågan var om han ens skulle kunna komma tillbaks. Mm. Det är ju bara en vinst i det. Ja. Så att, ja, imponerande. Imponerande, minst sagt. Och varje vecka ställer vi en fråga till er. Och förra veckan var ni ju rörande överens om att Karjala Cup skulle inte ha spelats. Den här veckan, eftersom vi har pratat om Wet Rakhshani, så ställer vi oss frågan. Vilken spelare har egentligen gått i mest klubbar i SHL? För Rhett är ju lite känd som en legoknäckt. Mm. Ja. Och det var allt vi hade för den här veckan. Och det tar mig fast nästan ett krav att ni är med oss nästa vecka igen. Vi hoppas vi ses då.